Nu ska ni få se någonting. Det bjuder jag på. Du behöver en godis. I detta fallet en Marianne. Ät upp godisen. Det är gott. Släpp ut pappret. Gick det på mitten? Gick det på mitten igen? Och så viker du där på mitten igen. Det behöver inte vara någon Einstein för att klara av detta. Sen har du en sån. Viker upp mitten på andra hållet. Ja, det är en ursäkt. Vik upp den. Får du en sån liten grej. Där ser ni inte. Där ser ni. Och som det måste jag så har jag förberett idag. Jag fattar inte varför jag pratar så här. Här har jag massa sådana små. Ser ni? Då tar ni er lilla. Vem sa? Tar ni den har vikit. Och så stoppar ni liksom i den så här. Bara. Stopp. Och så tar ni till. Och så bara fortsätter ni. Så bara stå still. Det är inte helt göra. Kan man göra hur långt som helst. Detta kommer jag på i gymnasiet. Nu gjorde jag denna av A4-papper. Det är jättelång. Så ser det ut. Ja, jag vet, jag är knäpp. Och gör det hela ännu knäppare. Här satte mig färg, ser ni? Orange, grön, röd, gul, orange, grön, röd, gul, orange, grön, röd, gul! Det är bra! Har vi gjort denna? Mira där. Ja. Vet. Jag vill inte bli goofy, men det bjuder jag på. Så lycka till nu allihopa.